Hallå där, Skoffert och guldfisken här. Hallå där. Hur är läget med guldfisken? Det är bara fint faktiskt. Ja, trevligt. Det skymmer. Det har som vanligt hänt en del här. Vi har gjort i ordning, bland annat det med systemet var inte riktigt i ordning sist, va? Nej. Inte så mycket som det är nu i alla fall. Jag tror inte. Om vi går ner och tittar här så har vi ju lite crafting-grejer som man kan auto... crafta. Precis. Och det är också crafting och sådär. Det är soldier och det är smälter och det är en till crafter. Ja. Ja. Sen har det lite hänt lite här borta. Jag var ju i Nether och hämtade hem en kyckling. Till slut så spånade den. Ja, till slut. Som du kämpade. Och därför har det ändrats en massa här. Jag har nämligen breedat den med massa olika saker och sen har jag flyttat ner alltihop. Så nu är allting här nere. Allihopa. Allihopa är här nu. Vi har en kyckling utav varje sort som finns nu. Förutom de tre som inte går att breeda ihop. Ja, just det. Det var någon som hette Smart Chicken och det var någon... hette de? Den där fanns inte till exempel och sen var det en... Terrorist. De gick inte att få fram i alla fall. Så att... Nej. Så att vi har allt och vi har lite för mycket. Det känns nästan som vi har hamnat i creative här när man tänker efter. Ja, så här, just nu har vi väldigt mycket resurser. Lite grann, så ja, hur kul blir det nu liksom när vi har allt? Fast, ja, jag har kämpat många timmar för det här. Jag undrar, ja. Statistiken, jag har kört 3 dygn snart. Ja, alltså du har ju kämpat väldigt, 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 väldigt länge med just de här kycklingarna. Ja. Och vissa väldigt grejer har väldigt, ja, vi har 548 ägg, vattenägg menar jag. Och de kan man ju bara använda istället för hinkar i recept. Så slipper man hålla på och ta ut en hink varenda gång. Ja, du har emerald upgrades i de här också. Ja, i vissa av dem. De flesta har en guld eller två. Mm. Nej, vänta nu. Alla ägg, alla den nedre raden har 2 stycken gulduppdateringar och en void. Så att vi kommer ha 320 ägg utav allting som reserv liksom. jag tänker också att om man behöver ha, de går ju liksom att använda som att laga mat av och sånt där också. Så. Mm. Ja, du käkar lite experience. Jag hittar experience-kyckling. Ja. Vad 17 är det här? Ja. Och sen så sitter det lite olika uppgraderingar i de övre. Lite efter hur mycket vi har. Sen så kan man uppgradera dem efter, tänker jag. Ja, men... Vissa grejer kommer vi aldrig behöva ha. Liksom. Så den här sitter en void-uppgradering på flint till exempel. Det var 320 stacks. Ja, alltså man kollar igen med systemet så... finns det ju... Det finns lite saker här, liksom, så att säga. Ja. Vi kan gå och titta på de här hårddiskarna. Hårddiskarna rymmer ju bara... Alltså, de rymmer ju massa andra saker. För de där som är i lådor där nere, de räknas ju inte in i hårddiskarna. Nej. Så utöver dem så har vi ju... jag ska se här. 15... vad blir det? Men typ 30 000, knappt 30 000 grejer. Mm. Och totalt sett så ser man bara på oak här så har vi liksom 70 000 och bara dem. Skulle vi ha, inte ha dem i lådor, det skulle hårdiskarna vara fulla redan, tror jag. Ja, med tanke på att vi har ju typ mellan 4 och 5k av typ varje ägg som finns också. Ja. Okej, vissa har vi typ terrorstil chicken egg och bara 1 500, men i alla fall. Liksom. Det kommer. Det kommer. Det är de som är nyast. Liksom. Ja, vi har 22 477 stycken iron ingots eller 66 111 nether quartz ore. Ja, men det är bra. Mm. Och sen så har vi en del, vi har ju 2996 block av iron också. Ja, just det. Utöver de där ingots. Just det. Så det har ju börjat... fast det är inte bara här. Eller är det de där? Oh, nej, det är de som ligger i den här lådan. Det är 46, nästan 47 stackar med block. Mm. Järnblock.
Så att det finns material att ta av där. Det gör ju det. Och jag har uppgraderat den här också, för den var full. Den är full igen, tror jag. Nej, den inte, kan inte vara. Nej, den är nog inte full igen, tror jag inte. 480 stacksar utav varje, va? Eller är det per... Det måste vara totalt, för varje. Va? Inte totalt, nej, det kanske är för... Om man tittar på vänstra så har ju den en uppgradering. Man kan jag tar ur den uppgraderingen, då står, oj, då står att det är 8. Mm. Så att det är varje, och det är varje som rymmer 8 då. Så att nu är det 40, så det är 40 av varje. Ja. Eller det är 480 av varje i den här. Mm. Känns som dina kycklingar är lite väl OP mot mina stackars... Men dina blommor kan göra saker som inte mina kan. Andra material tror jag. Mm, ja, draconium till exempel tror jag inte att din kyckling kan göra. De heter, jo, det allt, det är mystical agriculture på dem. Ja. Jag ska se, jag kikar inte. Mist. Electrical steel kan inte mina göra. Redstone alloy är färdig. Kan inte göra. Det finns massor som inte mina kan göra. Mina, det, ja, men det är bara att kolla vad som finns där. Så. Rabbit essence finns det. Det känns så vettigt. Men vi har uppdaterat servern. Eller vi. Ja. Vår kära IT-tekniker. Ja. Så nu är det 3. Vad sa vi? 0.8. I launchen, ja, just det. Så att det här är ju nytt. Den är nya... Ja, den såg, de har bytt utseende, ja, på Cross Crystal. Så den rör sig numera. Ja. Jag vill uppgradera den där, så att jag tänkte hoppa in i... Vi fick en liten bok här för som heter Actually Additions Manual. Mm. Så den vill jag gå in och pyssla med, tänkte jag. Jag har förberett några grejer i den sista här borta. Men innan jag gör det så vill jag kolla i boken, för vi har ju gjort massa grejer som vi inte har kryssat för här. Just det. Jag måste hitta vi har till bok, exempel din festliv, den där måste jag råkat avkryssa. Silkworm, för länge sedan. Enchant och Sieve Mesh, den har vi inte gjort. Vi har inte gjort en enchanting table ens. Nej. Ja, det måste vi göra. Capture Cow in a Jar. Frågan är om vi behöver göra det, för vi har ju hittat den. Det är mycket kul att göra. Den. Ja. Det är mycket kul att göra bara för att visa... Ja. Våra kära tittare. Nesting pens to, use nesting pens to automate resource collection from chickens. Ja, det har jag gjort ganska väldigt mycket. Mm. Hur långt har du kommit i seeds, mystical farming? Iron seed, diamond seed. De har vi. Jag har inte använt en solium dagger tyvärr. Jag förberedde, men jag insåg att man inte kan... Ja. Ja. Så vi har, så vi kan göra massa... Jag har gjort soul dust. Okej. Men de här Craft and Master Infastion. Just Growth Crystal, det har vi gjort. Ja. Vad sa du för någonting? Nej, på nästa sida. Ja. Ser du när jag kryssar i förresten? Nej. Jag måste kryssa själv. Mm. Master Infusion, står det inte. Infusion måste det vara. Det måste ha stått fel. Vi har inte gjort några... Men den har vi gjort, va? Nej, vi har inte gjort inte dem. Okej. Okay. Och inte Supreme Apple Armor. Nej. Vi har inte flugit. Men vi har varit en Elder. Use an Angel Block. Jag har gjort Angel Block. Och jag råkade göra den. Jag skulle bara lägga fram receptet så råkade jag klicka på den. Okej. Okay. Uh-huh. Vi har två stycken Angel Block. En som ligger här i... Jag kan bara visa receptet på någon undrar. Så det är väldigt simpel att göra. Mm. Och sen ligger den in i Nether också. Och vad sa du mer? Travel to the bottom of the Nether using a boat. Var finns det en botten på Nether? Jag trodde också det. Jag trodde den var void precis som här. Diamond chest transporter, så vi måste hitta blaze spawners och kill the wither och beneath dimension. Just det. Travel to the end, till the end dragon. De där är liksom lite... Ja, där är vi inte där. Generator of some kind, det har vi gjort. Och automate, turn a cobble, det har vi gjort. Energy conduit, yes. Har vi gjort. Loot back creation har vi gjort, men inte opening och compression. Nej. Men kan vi också ta göra.
Crop harvesting har vi gjort. Ender power supply in the chest, den har jag förberett. Oh, nice. Create a refined storage system to store your things. Det har vi gjort. Det har vi gjort. Automate storage of pieces, chunks from automatic sieve. Vi har inte ens gjort en automatic sieve. Nej, vi har inte behövt liksom. Nej, men vi ska göra den, för jag har förberett. Ja, nice. Process sieve materialet inte ingått. Ja, men det har vi gjort, fast det är inte automatiserat. Men det står det inte heller. Nej. Reaktor har vi inte gjort. Nej. Och vi vet inte hur mycket, men det där, de där producerar RF per tick. Det har vi, det måste ha med reaktorn att göra. Så, och sen solljus har vi inte heller gjort. Harness of power of lightning with a lightning rod. Nej, det har vi inte gjort. Nej. Level up tinker's tool. Ja, de där kan vi titta på. Det har jag gjort. Ja. Add a diamond hammer to tinker's pickaxe to obtain smashing modifier. Det har vi inte gjort. Nej. I alla fall. Jag kan göra det. Create an unbreakable tool. Det har vi gjort. Inte unbreakable builder's wand. Unbreakable tinker's tool, det har vi gjort. För den sitter i harvesten. Precis. Melee tinker's weapon. Nej, där är vi inte. Melee weapon. Nej, det har vi inte gjort heller. Blood altar. Blood orb. Nej, jag har inte gjort. Nej. Så där har vi lite att ge sig in på sen. Craft Lexica Botania, det har vi inte gjort, men vi har väl fått den. Petron har vi gjort. Jag byggde den. Du gjorde en egen? Okej. Okay. Ja. Jag tror vi fick i mob-droppen. Ja, nej, jag gjorde faktiskt en. Mm. 64, det har vi säkert gjort. Ja, det har vi gjort. Det har jag gjort. Craft of the Forest, den gjorde det. Det har vi gjort. Mana Spread har vi gjort. World of the Forest har vi gjort. Ingen Alpha i en portal. Nej. Och inte Gaia 1 eller 2. Nej. Och inga Draconic-grejer. Nej, det ser jag faktiskt fram emot att börja med. Automatisera Wither-killing. Nu är vi långt fram här. Inget av det här vi gjort heller, tror jag inte. Fan, kom åt. Nej, skitsamma. Jump between two tamed dragons while in midair while both are flying. Det har vi inte gjort. Nej. Nej. Jag tror inte vi behöver kika på det. Det känns långt fram. Finns, nej, det var inte så jättemånga kvar. Craft on a single octupable compressed cobblestone block. Det har vi snart gjort, tror jag. Det tror jag nästan, va? Vad vi gjorde. Double, nej, det har vi i EMS-systemet, tror jag. Precis. Måste kolla på. Cobble. Nej, det är bara på Queen Tuple. Det är inte ens uppe i sex tappar den, så det är rätt långt kvar. Det är dags att börja fortsätta och... Nej, vi måste göra en automatic... Vi ser att det här klickade... Det går inte. Jaha, den var lite seg. Oj, den klickade för snabbt. Ja, det var jag som komplicerade block för snabbt. Jaja, men ska jag börja titta den här kistan? Nej, du, vi ska öppna Lotbergs. Ja. Det smiter ut saker från nätportalen som en imp och lite grejer. Ja. Jag har fångat 2 stycken imps i nät också. Nice. Jag vet inte om man ska ha dem till, men... Nej, det vet du fan. Jag kan crafta de sista också när det står här. Ja. Jag tömde innan du kom in här. Snyggt. Så har vi har 8 stycken färdiga sådana. Ska jag krafta dem här så. Så, nej. En plåt. Dorcosto bag. Most fitting of loot. Och titta en till Legendary Lab. Jag är lite nyfiken. Wild bag. Det kan vara. Och Darkosto bag. Ja, ta de två då. Så kan jag bli lite besviken på en Sorin bag igen. Ja, just det. Så tar jag en Legendary. Ja, du vet vad jag fick. Nej.
Vad tog den vägen? Jaha, den åkte väl in här igen. Ja. Ja, såklart. Jag lägger den i högra crafting benchen istället. Spawnchicken. Vilken fick du den av? Det var den där... den ena. Var det Wild Bagel, var det den andra? Sen fick jag 4 stycken tårtor. Okej. Jag fick samma grej i Soren Bagen som förut. Nether Quartz, 2 kistor och en pene. Det måste vara någon grej då. Ja, det måste det vara. Jag tar... Nej, vänta du. Har du öppnat någon Legendary igen? Nej. Du hade den på dig? Nej, den på mig. Jag tar 3 var. Men jag tar 4 så tar du 5. Ja, okej. Okay. De går väl inte och crafta. Öppna, alltså... Det går inte att göra högre. Nej. Och det är väl de vi kan få Wither... Wither Skeleton Skull, säger jag. Ja, det är väl det vi hoppas på mest, tror jag. Jag tror det. Golden Apple... Nej. Draconium Ingot. Ja, det ska jag säga. Mana Steel, Draconium Dust, Diamond Boots. En Wither Skull. Nice. Och så fick jag Storage Upgrade 5. Så det, ja, de är inte särskilt dyra för oss att göra längre. Men... Nej. Och till... pumpar in det här. Jag fick det här. En hjälm. Jag tappade min hjälm in och jag tar den rustningen också för att ha på dig dem. Jag glömde bort att jag hade dem på men jag hoppade in i nedre så kom det en sån här röd creeper och sprängde mig. De sprängs ju bara om man tittar på dem. Men det här är en fästbygd. Där har vi 3 stycken Wither Skeleton Skull också. Så att, vi har lite... Ja. Men, du ska titta i... Jag är mest nyfiken på den här grejen. Den är högre här. Den funkar. 2 string, 2 gold nuggets, en potatis och 2 stycken redstone. Jag vet inte om det är någonting som... fungera på riktigt eller om det bara är någon fuskgrej. Jag hittade den i systemet och tyckte den där måste jag göra. En Turbos jetpack. Nu ska vi se. Hur driver du den? Det vet jag inte. Det står att den har 1,21 GRF i sig redan. G, okej. Okay, ja. För att har du testat en potato jetpack någon gång? Nej, det är väl den där kanske, fast de har gjort om den. Du döpt om den. Kanske. Är det någon creative grej kanske bara? Vad är det? Har vi någonstans du kan ladda saker förresten? I vilken... vet du, sån här... här. Alla de som sitter i taket. Här. Högerklicka på sån bara. Jaha. Så kastar du in den där. Jag vet inte om det här är någonting som går att ladda upp. Allows flight must be the one to check. Ingen aning vad det är, hur den funkar eller någonting. Jag hittade däremot hover mode är ju på N. Men jag vet inte om det är det här jetpacken ens. Bra fråga. Nej. Den har i alla fall gjort en sån. Är det någon som vet vad den är till för och hur det funkar? Så skriv. Den hette i alla fall. Jag sökte nämligen på jetpacks och den där så för bra ut för att vara sann. Och det är den ju också. Tier 1. Jag tänkte att den var jättedålig eller någonting. Men... jag slänger in den i... Kunde du göra det? Men då ska vi titta på de andra som var lite mer seriösa. Jag tänkte att jag skulle göra en sån här hårddisk. Kallas de? Vad heter den då? Så dumt när man lägger upp det så här för att det är bara för att komma ihåg. Titta över dem hit igen så att. Så. En disk manipulator.
Ja, vem är det sån? Vet du vad den är till för? Ja. Om du vill typ sortera ut... Jag tänkte att jag ska testa någon... Jag tar en tomhårisk så att jag inte förstör någonting. Så kan man väl... Ja, då får sätta... Säg typ om du vill ha ut cobblestone från en disk. Ja, precis. Men jag vill lägga allting på en. Jag ska bara se hur den... För den stoppar man i. Man måste först förbereda vad man vill ha på den. Typ så. Ja, nej, vi ska kika på det där lite igen. Jag måste kolla det off-cam så att det inte gör någonting som är dumt. Mm. Här till exempel har vi en disk som har 45 stycken items. Jag vet inte vad det är för någonting på den. Kan jag stoppa i den och se det här i på något sätt? Det går inte va? Mm, nej, du kan liksom typ sortera ut dem. Men finns det någon sån här... Vad heter de? De hette någon ME-chest på gamla goda tiden. Finns det någon sån kista? Som man kan liksom stoppa i... Då gick du att titta vad det var för någonting just på en viss speciell hårddisk. Mm-hmm. Ja, jag såg att man kunde göra det, men det var inte så farligt. Det var så enkelt att göra att sätta jorden. Sen så har vi en sån här förberedd. Oj, där var jag. En autocompressor har vi gjort nu. Ah, ska vi göra den till... Jag tror det var ett uppdrag. Men är inte den du har till själva... De där borta? Vad heter de? Lootbagsen heter det. Ja, precis. Till exempel. Det kanske var så jag tänkte. Det här gjorde jag ordning för några dagar sedan, men jag kommer inte ihåg längre. Jaha. Ska se, autoseal var det jag skulle göra där. Har vi gjort det. Ja, jag hade plockat fram materialet, men då var det lättare att klicka bara i systemet här. Mm. Oj, nej, det var inte meningen att kasta ut den. Ska vi ställa den här borta, eller ska vi... Sätt den där nere. Sätter den där nere istället. Ja, det fanns ju en hiss där också, vi glömde jag bort. Du ställer den nära här kanske. Ja, autosyn ska helst typ bo här någonstans. Behöver den ha ström? Mm. Så är det den här då. Jag har lite conduits. Ja, för den har ström nu i alla fall. Det är därför jag ställer den just där. Fast det kanske är bättre att ha den på andra sidan. Ta med en strömkundit också. Så, någonting är vi. Så kan jag... Är du klar nu? Ja. När jag kollar om det funkar autocraft en 64K-disk. Mm. Det gick. Jag har precis uppgraderat sandlådan och gravel. Lådorna här. Så att de blir 160 stackar istället för 32 som de var innan. Trevligt. Och likaså här soul sand lådorna. Eller de måste 160. Nice. No mesh. Vad ska vi sila i den här stackaren då? Ja. Sätta diamond mesh igenom. Ja. Alltså, ingenting från den här stackaren behöver vi längre. Nej. Det är bara för att uppfylla uppdragen. Är du säker på det förresten? Är det ingenting som är möjligt att... Jag tror inte det. Nu tog jag en vanlig auto. Det finns auto heavy sieve också. Mm. De stackar inte här. Skitsamma. Jag har försökt mash istället. Det är om vi... För att kobolt och ardite, det kan vi tillverka. Ancient spores behöver vi inte kvarts... Ja, det är där det finns quartz enriched iron dust. Färdig. Gelorium har vi. Prosperity shard.
kan vi inte tillverka. Nej. Så det är att siva sand. Eller chalk or pearl, ja, eller siva endstone. Blaze powder, vi har blaze rods, gunpowder har vi, glowstone har vi, redstone har vi. Gust tears och nether quartz har vi. Nej, så det enda vettiga är i så fall sand för att få prosperity shard om vi behöver ha det till någonting ens. Nej. Det går åt lite grann, men inte så mycket. Nej, alltså inte jättemycket liksom. Är det någon av de andra näten som inte ger... Nej, kakao har vi ju. Har vi allting? Nej, det är om vi skulle då framställa endstone. På något automatiserat sätt. Cactus seeds behöver man inga mängder av. Lilip, alltså vi kan ju göra sponge och skriva det här då. Ja, jo. Ta craft a sponge. Eller topper grass på, nej, det är ingenting. Det behöver inte ha så mycket av heller, det behöver inte heller ha. Har för flint. Jag behöver lite pork chops. Det är vad jag behöver. Jag behöver en nether star också. Ja, vi får ta och breeda lite grisar då. Till att börja med. Sen kan du väl göra en blomma för det, tror jag. Precis. Nej, men det enda som är vettigt att siva, som vi behöver, jag vet inte ens om vi behöver ha det, så är det ju crushed endstone sen i en diamant. Siv. Som är någonting som vi inte kan få fram på andra sätt. Okej, vad är det då? Oh, nu läser jag det. Crushed endstone, det är, då ska vi ha en ender gravel. Endstone går också. Alltså. Så vi ska ha endstone. Och det får vi fram genom att slänga ner glowstone i lava barrels. Eller barrels med lava. Och det kan vi faktiskt göra. Vi har massa lava och vi har massa glowstone. För jag har ju gjort ordning. Dels har vi alla de här. Men sen så producerar vi lava hela tiden. Ja, just det. Egentligen är det bara att pumpa in lava i med hjälp av en item. Nej, inte item utan en fluid. Så. Men du, det får vi göra förbereda till nästa avsnitt. Men det sista jag ska göra, det är de här. En ender pouch. Som jag hade där. Och nu gör jag det simpelt för att man slänger in de här grejerna i systemet här. Och sen försöker jag så här. Så att ender. Och sen är det en... Jag gör vita. Okej. Okay. Så kan man färga dem sen. En sån. Och en... Så kan man ta... Säg en färg. Orange. Och grön, orange och... Vila. Det är fint. Jag ställer den här till att börja med. Sen så ska det gå att göra så här. Grön, orange, lila. Och sen skifthöger klickar med ryggsäcken så är den här kopplad nu. Så allting du lägger in här, ryggsäcken kommer automatiskt hamna i den där. Sen kan man, vet jag inte om man kan suga ut ur den in i på något sätt. Det borde gå. Jo, det kan man göra. Och så kan man ha en som är automatisk när man är ute och i änd eller nedre eller någonstans. Om man nu kommer att vara där, stänger in i en pouch så kommer det automatiskt in. Så kan man ha en där man har verktyg eller som bara står för att ha. Så. Cables. Kanske har ett dumt ställe att ställa den på. Den här ska vi kunna ställa någon annanstans då.
Nej, det spelar inte så stor roll faktiskt. Nej. Vi kan ha den nu. Så. Nu tror jag att det ska funka. Så jag lägger... Jag lägger in min mat här i. Nu ska vi se. Har vi några scrambled egg? Nej, helt tomt. Så lägger vi in scrambled egg där. Och så tittar vi här. Och då matar de in där, sakta men säkert. Nice. Så det funkar. Bra, då ska jag göra så här också. Speed. Då tar vi. Oj. Jaha, kanske behöver titta i den där också. Nej, men... Ska vi lära den här hur man gör en stack upgrade också. Då får du den där. Och den där är den som då suger in i systemet. Så får vi göra en varsin annan så där, personlig kista, typ. Mm, det spelar inte så stor roll. Ja, men jag tänker om man vill bevara sina vapen när man går och hoppar in i... Ja, det är väl så. Ja, men det, ja, det kan vara bra. Rustning och sånt. Ja, men nu har det gått över 30 minuter igen. Mm. Tycker vi har gjort ett, inte jättemycket, inget stort arbete, men vi har visat runt vad vi har, vad som har hänt, typ. Och lite, vi har kraftat lite grejer och placerat ut lite grejer. Fick du ordning på det där nere förresten? Den där nere? Det är inte så mycket att få ordning på, vi har inte bestämt vad vi ska ha i den, så att... Nej, det är sant. Nu ska se, jag ska ta en sån där, en sån, nej, sån. Sån. Autocrafta... Jag ska lära mig hur man autocrafta socker. Socker. Papper skulle den också behöva kunna. Mm. Vi måste bygga fler crafters. Ja. Ja. Hur som helst. Ja, det var... Är det receptcrafter eller? Ja, precis. Så det heter crafter. Som skriver. Är det så... Alltså, är det, nej, du får plats med 1, 2, 3, 4, 5, 9 stycken. 9 varje, ja. Ja. Receptet på nya crafters finns också. Så man går in i... Förut, när det var det här gamla MS-systemet, så skulle man bygga en stor box och stoppa in grejerna i. Mm, just det. Det var tidigare. Ja. Nej, men nu får det vara nog. Ja, tack för att du har tittat. Ja, tack för det. Då syns vi. Här springer jag omkring. Där är du. Google Eyes. Ja, ha det bra. Mm. Hej då. Hej då.